Och jag har fått besök här nere. Ingen Fredrik Söderström, det här är Viktor Adolfsson. Han är ordförande i Järnkaminerna och det är han som gör då, tillsammans med sina kompisar och kollegor som har stått för den här inramningen och gjort många stora tifon den här säsongen. Till att börja med, hur det känns då spelet är en sån här match 6? Ja, jag kommer hit jättenervös och sen så får vi 0-1 och då är man, det är som en reality check. Så det är bara, då är det bara att dra på sig blåstället och köra. Men en sån här match, hur mycket förberedelser är det liksom för att få in den här inramningen med, nu var det ju konfetti och allting? Ja, men det är, alltså, speciellt under slutspel med så få dagar emellan så är det väldigt kort varsel. Så att, jag tror jag var kvar bland de sista, vi var väl några stycken som var kvar till midnatt igår. Under säsongen, det har ju varit några såna här tifon som har varit, det här är bilder från idag, men ni har ju under säsongen också, sista derbyt då, målen är upp Globen, när det var Lasse Björn tifon som ni byggde ihop. Men hur mycket arbete är det som ligger bakom sånt här? Det är jättemycket arbete, bara måla en sån där målning som Lasse Björn tar ju egentligen flera veckor, och det gjordes på lite kortare tid tack vare att folk kör dygnet runt och liksom bara köttar. Och det är kul att det här kom igång egentligen under den här säsongen, och det är ganska unga killar och tjejer som driver det där. Sen är jag med liksom för att stötta upp ibland. Men, hur många är ni som är med på det här ungefär? Det är lite olika, men det är väl en kärngrupp på en 10 pers. Men sen är det ju många fler när man gör så här stora fix på arenorna. Ja, den fyllde minst sagt halva Globen den där målningen nästan. Och så emot Karlskoga så hade ni också ett tifo som vi nu ser här. Ja, precis. Då fick vi anledning att hissa något från taket också. Det är kul. Du, när ni åkte ner i Hockeyallsvenskan, liksom, krävs det, blir det svårare att samla folk till kraftsamla och göra det här arbetet som krävs för ståplats och supportkulturen? Jag tycker att det hade vi förra gången vi åkte ur, och det hade vi nästan ännu mer nu, att det fanns en sammanslutning, att nu fan, vi måste ta tag i det här själva, för att ingen kommer göra det åt oss. Att SHL kommer med lite tv-pengar här och där som man kan bli lite bortskämd, men här måste vi göra det själva. Vi måste vara en faktor på isen också, och det är det vi har försökt vara. Sen får man se om man liksom stannar kvar i Hockeysvenskan, hur länge det håller i sig. Det finns en vilja, och det har växt någonting nytt i Hockeysvenskan som vi kan ta med oss framåt. Och sen så är det mycket, alltså, Hockeysvenskan är en roligare liga med lagen som är här. Det är roligare resor för oss, roligare motståndare heter det möten. Det har bidragit. Stort tack för att hålla koll på nerverna. Vi blickar upp.